Jag ska åka Vasaloppet, öppet spår, nu på söndag. Vilket egentligen bara är, ja, men exakt samma sak, 9 mil, för att man åker söndagen innan Vasaloppet. Jag vet inte riktigt varför de särskiljer på det. Och jag tänkte, vem är bäst att lära ut mig någonting om skidor? Jo, Ebba Andersson, min idol. Hon är också ambassadör för Work Me Well, precis som jag. Jag ska få hjälp av Ebba genom att då få hennes frukost, lunch, middag, träningsschema och försöka bli så bra på längdskidor som möjligt och ta med mig de bästa sakerna ifrån det. Jag kommer också göra de andra klassikerna, så jag kommer åka cykla Vätternrundan, simma Vansbro och springa Lidingöloppet. Så att ni kommer följa med på alla de här grejerna. Men nu har ju Ebba varit på OS, så att jag känner ändå mig väldigt hedrad att hon har tagit sig tid att skriva ner alla de här grejerna till mig. Jag är livrädd inför söndag. 9 mil är så himla långt. Jag har åkt strax över 3 mil tidigare i ett streck. Men jag har också tränat mycket, så att jag tänker att förhoppningsvis kommer gå vägen och ni kommer få se allt det. Och är det så att du vill vara med och tävla om ett kit inför Vasaloppet, för att du kanske ska åka Vasaloppet eller bara vill bli bättre på längdskidor, så gå in på min Instagram, för där finns faktiskt en tävling just nu tillsammans med Me Well, och man kan vinna skitgrymma saker, så det vill ni faktiskt inte missa. Så häng med nu ut i spåret. Idag ska jag leva precis som skidproffset Ebba Andersson. Hon har skrivit ner vad hon äter till frukost, vad hon äter till lunch, middag, träningspass. Allting jag behöver veta för att förbereda mig inför öppet spår på söndag. Och helt enkelt för er att lära er vad Ebba Andersson äter för att kanske träna inför Vasaloppet på söndagen efter det. Så nu har jag precis ställt mig och gjort hennes frukost. Och jag kan inte säga att det låter jättegott, men vi ska sätta oss ner och testa den på en gång. Här sitter jag med Ebba Anderssons frukost. Det är bland det knäppaste jag varit med om. Nej, förlåt Ebba. Men det är en väldigt ovanlig frukost för mig i alla fall. Eller jag menar, havregrynsgröt kanske inte är jättekonstigt och en macka kanske inte är jättekonstigt. Men alltså på det här har vi en havregrynsgröt. Den ser väldigt lyxig ut. Med äppelmos, skummad havremjölk, keso, kokosflakes, lite torkad frukt. Och sen mackan, då är det alltså brunost. Jag har lite svårt för brunost. Men vi ska se, jag har inte ätit det på år och dagar, så det kanske är gott. Brunost, sötsark, sena, skinka och gurka. Mm. Men gud, jag trodde aldrig det här skulle vara gott. Jag hade så låga förväntningar. Oj, det var jättelänge sedan. Jag var till och med tvungen att fråga affären vart äppelmos står. För att jag har inte köpt äppelmos på så länge. Jag kan tänka mig att man står bra länge i skidspåret. För att det liksom är gröd, keso, sylt, alltså. Äppelmos då. 10 av 10. Alltså ändå en oväntat bra kombo. Men alltså jag kan lätt äta det här. Jag dömde dig för fort Ebba, och jag ser fram emot att äta mer av din mat idag. För att det här var alltså jättegott. Kommer det en toppenfrukost där. Nu kör vi igång dagen. Kommer börja med ett träningspass ute om... Ja, vad blir det? Nu är klockan 8, för då skulle jag äta frukost. Och klockan 9 så ger jag mig ut i spåret. Så nu sätter vi igång dagen. Kul att hänga med. Glöm inte att prenumerera på kanalen om du inte redan gör det. Här har vi den. Stugan. Och nu ska jag ge mig på första träningspasset. Enligt Ebba så gäller det 2-3 timmar. Härlig dag, typ -9 grader och strålande sol. Så att det är riktigt härligt och krispigt. Så nu ger vi oss av. Oh, vad gott. Man måste ta lite pauser när man är ute och åker så här. Jag ska ta på mig ett pannband, för det börjar bli lite kallt. Det är ändå 9 minus ute. Men alltså det är så härligt. Den här dagen är helt otrolig. Och jag valde helt rätt dag att leva som Ebba Andersson, kan jag lova. Det är så här varje dag för henne, så jag är nog rätt att vara skidproffs. Tyvärr är det nog inte alltid så här enkelt. Nej, men jag åker på. Jag närmar mig hemmet. Jag har åkt ungefär 1,5 mil. Varit ute i knappt 2 timmar. Jag är tillbaka.
herregud. Jag kom knappt 2 mil. Men jag känner att det är okej. För att nu är det snart öppet spår. Snart Vasaloppet. Jag ska inte ta ut mig allt för mycket. Trots att jag lever som Ebba Andersson. En liksom OS-medaljör. Galning. Men jag är faktiskt nöjd. Så nu tänker jag att jag är riktigt sugen på gnocchi. För att det är det som är nästa recept. Nej, men alltså, det var så härligt att vara ute och åka längdskidor. Men jag mår så bra nu. Har du inte provat? Testa. Alltså, Ebba inspirerar mig att åka ännu mer än vad jag gjort tidigare. Vilket är så härligt. Men det är så härligt att upptäcka naturen och vara ute och få frisk luft och sol och snö. Och magiskt är det. Nu är jag vrålhungrig. Och enligt Ebba så käkar hon gnocchi. Eller gnocchi på italienska. Men vi bor i Sverige så jag säger gnocchi. Alltså så många som tjafsar om det här med mig. Men kolla upp i SOL. Vi uttalar inte hummus som man uttalar på arabiska heller. Vi uttalar orden så som det är på svenska. Och vi säger gnocchi. Oavsett så är det med tomat, halloumi, rucola. Och alltså bara jag pratar om det här blir jag så hungrig. Så nu ska jag kolla upp hennes recept. Och laga precis. Jag är jättedålig på att följa recept. Men jag tänker jag ska äta som Ebba Andersson. Då måste jag följa hennes recept till punkt och pricka. Nu ska jag laga Ebbas gnocchi i tomatsås med stekt halloumi. Och ni kommer få hänga med, det kommer inte bara bli en matlagningsvideo. Jag har hackat löken redan, kan vara det tråkigaste som finns att kolla på. Och det man gör är att hacka löken, hacka upp tomaterna. Och sen så steker man löken i olivolja. Och sen steker man tomaterna i samma och så får det ligga och puttra. Gnocchin ska man, jag har jättemycket olivolja. Gnocchin ska man koka. Och i den här såsen kommer det också vara kapris, sambal, matlagningsgrädde. Jag är ju en stark motståndare av matlagningsgrädde. Jag tycker man använder vanlig grädde. Men jag ska göra precis så som det står i receptet nu. Inga fusk, utan exakt. Det kommer också vara vita bönor. Jag tror för protein och sånt. Svingott, jag älskar det. Och honung. Så att jag tänker att jag fortsätter hacka upp de här tomaterna. Och så kommer vi snart sätta oss ner och käka. Så att ni ser alla tomater vi kan. Okej, alltså ser ni vad gott? Alltså det doftar magiskt, det doftar kapris, det är liksom färsk basilika, färska tomater. Så nu tycker jag att vi tar den första tugga. Nu hugger vi. Oj vad gott! Nej men det är sån hetta också från sambalen. 10 av 10 bara. Ebba, Sveriges mästerkock kanske för dig. Jag länkar till receptet i beskrivningen. Jag hittade det på ICAs hemsida. Alltså så. Klockan har slagit 14.37 och klockan 15 så äter Ebba mellis. Och jag kommer att äta det lite tidigare för att jag är hungrig, men jag tänker att klockan är snart 15 och sen ska jag iväg på ett eftermiddagspass. Och det som Ebba äter är kaffe, mjölk och honung som i morse. 50-50, det är lite tufft med mjölk och kaffe, men jag ska klara det. Och sen en skål med vaniljkvarg, hallon, blåbär, granola och kanel. Det låter gott, men samtidigt så gillar inte jag vaniljkvarg så jättemycket. Så att vi ska se vad det smakar. Men det kommer att bli härligt. Jag är hungrig och det blir inte säkert. Det är dags för melliset. Här har vi det. 50-50 mjölk och kaffe. Jag har ingen mjölkskummare här uppe i Sälen så att jag har bara skakat mjölken. Men smaken som i morse. Det är lite det här utländskt iskaffe över det, i och med att det liksom har sötman och mycket mjölk. Men alltså jag ska säga att nu på eftermiddag var det typ mycket bättre än i morse. Men nu är man lite mer sugen på någonting mildare, för jag dricker inte ens kaffe på eftermiddagen. Okej, då hugger vi in den här bowlen. Alltså, varför kallar jag det för bowl hela tiden? Men alltså, det ser jättegott ut. Trots att jag inte gillar vaniljkvarg. Jag köpte någon med så här äkta tahini vanilj, så jag tänkte att det kanske blir bättre. Och jag älskar hallon och kanel är gott och granola är gott. Så att nu hugger vi in en stor bit. Det smakar exakt vad det är. Tyvärr är inte jag ett fan av vaniljkvarg. Men det är gott och jag är hungrig. Så jag kommer äta upp det. Skål! Det har börjat skymma. Klockan är snart 6. Och klockan 7 är tanken att jag ska äta Ebbas middag. Däremot så tänkte jag köra träningspasset som jag skulle köra nu på eftermiddagen. För att det kommer ändå bli kvällssnacks och grejer och
Det passade bättre med mitt schema. För jag måste ju även jobba lite annat den här dagen. Så jag tänker så här, jag slänger ihop Ebbas middag. Och på menyn står hennes paradrätt. Jag älskar när folk har paradrätter. Det säger ändå så mycket om personen. Och Ebbas paradrätt är en asiatisk nudelsallad med tonfisk. Alltså, hör ni hur gott? Så nu tänkte jag att jag ställer mig och lagar lite middag. Och är det så att du har missat att det är en tävling på min Instagram där du kan vinna massa härliga grejer inför Vasaloppet, så tycker jag att du ska gå in och skriva i kommentarerna vad du tror att jag har för måltid. Jag berättade om det här tidigare i frukosten. Men ifall att du har missat att kommit så här långt in i videon, så nu sätter vi igång och lagar Ebbas middag. Den här middagen, Ebba, jag förstår att det här är din paradrätt. Nej men alltså, det ser så gott ut och det doftar så gott och jag är så taggad på att äta, och tonfisken, jag tjuvsmakar lite och den är till perfektion. Alltså jag nästan dreglar när jag pratar. Åh herregud, kan jag äta så här inför Vasaloppet så är det ultimat. Jag tänker att Ebba är ändå skidproffs, jag ska åka Vasaloppet med skidor, då är väl det här helt perfekt. Jag har på lite extra lime, sådär, och nu är det dags att hugga in och ge min verdict på den här rätten också. Oj vad gott. Ebba, 10 av 10. Prova det här receptet. Det är till och med fort. Alltså det är jättesnabbt och det är så jäkla gott. Fräscht. Jag tänker äta upp det här och sen tänker jag ge mig ut i spåret igen. Och jag kollade lite med Ebba. Nästa pass ska vara ungefär 1-2 timmar. Och jag tänker att jag kör intervaller och lite teknikträning. Så nu fokus på teknik, intervaller, kommer bli lite korta bilder från Eliusspåret. Och sen så blir det kvällsmat. Alltså jag kan verkligen tänka mig att bli Ebba Andersson, eller i alla fall Eva Sandman. Det har blivit dags för dagens sista pass. Ebba kör här på eftermiddagen, jag kör på kvällen för att det passar bättre in i schemat. Jag har tagit mig ner till Kläppen och Älvspåret, för här går en upplyslinga så att se vart jag åker, vilket är smidigt. Hon har sagt att det blir intervallträning / teknikträning, så att jag tror jag är ute ungefär en timme. Sen blir jag åka hem, äta kvällsmat, basta, och jag är riktigt taggad på det just nu kan jag säga, för att det är inte jättevarmt ute. Nu kör vi ut spåret. Teknik och öva lite på kör, typ utan stavar, bara stakning och sådana grejer. Kolla om jag stöter på i spåret, nämligen min Mattias Svan, Vasa Svan. Och han kommer nya skidor, så nu ska jag prova lite vilka skidor jag ska köra på öppet spår, för det är ändå viktigt. Precis. Skidtest är ju riktigt bra prepp. Man måste ju ha koll på materialet. Yes. Så nu kör vi vidare på de här. Nu tycker jag att vi packar ihop det här och hem till den varma bastun och lite vaniljkvarg. Ja, jag kanske har blivit förändrad. Vaniljkvarg kanske är min grej att dra. Nu är det äntligen kväll. Jag har duschat och bastat och det var så härligt. Och jag ska äntligen få äta Ebbas kvällsmat. Och det är samma som Melliset. Vaniljkvarg, hallon, blåbär, granola, kanel. Och jag ser verkligen fram emot det här nu. För det känns mer som typ en dessert än någonting annat. Kul att träffa på Mattias i spåret också och testa lite olika typer av skidor. Ja, men jag slänger ihop den här skålen och sen tackar jag jättemycket för att kolla på den här videon. Puss och kram, glöm inte att trycka tumme upp om du tycker om den. Glöm inte att följa mig och Vitamin Well och Ebba och allihopa. Kram, kram!